Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det faktiskt dags för ett fullt ansikte med Anastasia Beverly Hills. Det här är någonting som ni har frågat om jättelänge. Jag har gjort tidigare videor med full recension på hela märket etc. Men idag ska vi alltså använda produkterna. Och jag har använt saker som contour kit, highlighter kit, rouge kit. Jag har använt deras, nu slängde jag mitt glow kit i marken, det överlevde. Jag har använt deras foundation, jag har använt en Norvina palett. Jag har använt min nya mascara ifrån dem. Jag har använt rubbet. Så om ni är redo för ett fullt ansikte med Anastasia Beverly Hills produkter, så tycker jag att vi kör igång. Glöm inte bort att ni jättegärna får lämna en kommentar här nedanför med produkter som ni tycker extra mycket om eller extra lite om ifrån märket nere i kommentarsfältet, så vi kan ha en jätteroligt liten chat om vad som är bra och dåligt. Har ni sett? Nu är mitt hår klart. Jag vet inte hur mycket ni ser, men här under så är mitt hår blått. Och det var därför jag ville göra blått. Och jag är så himla nöjd. Oavsett nu, så kör vi igång med videon. Låt oss börja med ögonen då. Och jag kommer börja då med att prima mina ögonlock med Anastasia Beverly Hills Eye Primer. Och den här säljs i två storlekar. Det här är den större storleken, för jag är den lillen. Den här ögonskuggsbasen påminner mig väldigt väldigt mycket om P. Louise basen, som ni vet är min absoluta favorit. Jag använder den här från Anastasia en hel del. Men jag föredrar P. Louise lite mer. För det första så kommer den här Anastasia paletten, eller vad heter det, Anastasia primern, vara en enda färg. Och de använder det som argument att det får ögonskuggor att poppa då på alla hudtoner. Men jag har sett mer mörkhyade personer, inte speciellt mycket mörkare än mig, behöver inte ens vara, som använder den här, och det ser ju inte klokt ut. Helt enkelt, jag tycker att den här är för ljus för mig liksom. Och jag förstår tanken mellan det, men jag önskar verkligen att de kunde komma ut med fler färger. För det är en väldigt, väldigt bra primer. Och P. Louise och sådär är inte alltid så himla roligt att beställa, eftersom man måste beställa ifrån Storbritannien liksom. Först lägger jag i alla fall bara ut den här med en pensel. Och sen ska jag visa er vad jag gör sen. Men den här i alla fall är kanonbra. Den största skillnaden är att den här är lite mer matt när den väl är ner torkad, eller vad man ska säga. Än vad min favorit P. Louise. Och för er som inte vet vilken P. Louise är, så ser den ut så här. Ni har säkert sett den. Den här använder jag varje dag och har gjort jättelänge. P. Louise är överdrivet min stora kärlek i livet när det kommer till ögonskugga. Det ändrar hela ögonskuggsgamet. Men om man inte vill, nu ska vi se, jag lägger lite brynen. Om man inte vill, vad ska man säga, beställa ifrån Storbritannien eller sådär, så är det här ett jättebra alternativ. Sedan tar jag min rena svamp som jag redan har varit och blött. Det här är den från Makeup Store. Jag har i stort sett inga penslar eller verktyg från Anastasia. Jag har deras highlighterpensel, men that's it. Jag vet inte ens om de gör en svamp. Jag tror inte det, i alla fall inte så att det går att köpa här i Sverige eller i EU liksom. Det är jag rätt säker på. Så jag bländar bara ut den här nu, och den tar också bort ganska mycket av produkten. Jag vill ha det heltäckande. Därför jag tar ganska mycket ganska mycket produkt, men jag vill inte ha för mycket så att det bara kladdar runt på ögat liksom. Så gör jag helt enkelt. När det kommer till ögonskuggspaletter så har jag alla i stort sett som Anastasia har gjort senaste 5 åren. Jag kanske har missat någon, men jag tror inte det, äger typ alla. Och idag, om ni inte vet det, ni kommer kanske se det sen, så har jag färgat mitt underhår blått. Så jag tänkte att jag skulle göra någonting blått idag, och då valde jag den här. Det här är alltså Anastasias Norvina Collection, deras paletter då. Och det här är volume 2, eller? Yes, Pro Pigment Palette volume 2. Och den här finns i massa uppsättningar, det finns 4 stycken. I olika nyanser av färgglatt. Den senaste har jag ju gjort en video på. Och den är betydligt mer neutral liksom, om man vill ha det. Men jag älskar den här formulan, så jag tänkte vi skulle använda det idag. Sedan har de vanligaste, Modern Renaissance, Soft Glam, etc. Jättemycket, och de är helt fantastiska. Jag älskar Anastasias formula på just ögonskuggor. Jag tycker verkligen att de gör dem så himla bra. De är ganska smuliga och de är ganska, de är väldigt mjuka, så att det är ett väldigt speciellt sätt att applicera ögonskugga på. Men, eller vad ska man säga, alltså det är, ja, men det är ett väldigt speciellt sätt, men jag älskar det oavsett. Så idag tänkte jag i alla fall att vi skulle använda den här. Det här är den paletten av dem som jag har använt minst, vilket inte borde vara så, för jag älskar ju blå och grön ögonskugga. Så den här tänker jag definitivt att vi ska göra idag. Jag är inte säker på
om den här går att få tag i superenkelt längre, men jag tror att den kanske finns kvar på Beauty Bay. Så det första jag tänkte göra är att ta en något mörkare blå. Jag tror att jag kommer ta den här som heter C3, som är en ganska cobalt blue liksom, och en snedskuren pensel. Den här är från So Echo. Och då lägga, jag behöver inte bry mig om att ögonskuggsbasen har lagt sig lite på locket, för det är inte där jag ska vara just nu, utan den här lägger jag ungefär här uppe. Jag ska göra typ som ett cut crease variant, en variant som jag tyckte väldigt mycket om. Så ungefär. Jag packar på den ordentligt hela vägen, så att den är pigmenterad där den ska vara pigmenterad liksom. Så kan man blända den sen. Här är det viktigast bara att den är fin uppåt, för jag ska ändå skära cut creaset neråt. Så ungefär någonting sånt, och sen gör jag likadant på den andra sidan. Jag tar direkt, utan att gå in med nästa steg, en pencil brush. Det här är en från Morphe, det är deras E17, en väldigt liten blending brush kan man förresten kalla det. Det är nog inte riktigt en pencil brush. Och sen så kommer jag bara börja med att gå över kanterna. Och som sagt, jag struntar ner till, för det här ska jag ändå skära ut. Jag har ingen extra produkt, utan nu börjar jag då gå fram och tillbaka på den här delen för att, vad ska man säga, för att ja, men ge den här lite mjukare känslan helt enkelt. Vill man så kan man ta jättelite produkt, men det beror på lite hur bekväm man är med det. Det kan väldigt fort bli väldigt utdraget, och det vill jag inte. Utan jag, nu tar jag jättelite på penseln. Och sen bara gör den lite bredare. Som sagt, det gör ingenting om jag bländar ut den hela vägen ner på hela locket egentligen. Men jag försöker att hålla mig ungefär där jag vill ha den bländad. Och jag går inte heller för långt in, det har jag en tendens att göra. För att jag är van att göra vanliga cut crease. Det behöver inte vara perfekt bländat redan nu, utan nu ska vi göra basformen. Jag kommer hela tiden i fatto med det vänstra ögat. När jag börjar känna mig redo vid att placeringen är ungefär där jag ska, den har börjat mjuka upp sig. Noga med att inte gå för långt in, noga med att inte gå för långt ut, så tar jag samma pensel, jag bara svept av den i min lilla sån här svepelisvup. Sen kommer jag ta en ljusare blå, och då tror jag att jag kommer ta en skrikare blå. Jag har egentligen flera alternativ, men jag tror att jag kommer ta den här som heter B5. På samma pensel, samma teknik, jag kommer ta super lite på penseln, slå av ordentligt, för de är väldigt väldigt pigmenterade de här skuggorna. Och sen så kommer jag lägga den över den här delen nu då, som är lite bländad, inte hela vägen ner liksom där jag packade på, men vad ska man säga, hela, så att det här liksom helt enkelt blir i en nyans. Så det jag har redan bländat lite grann, där fyller jag i den. Ser ni? Så lite grann hela tiden. Jag kommer gå in med en annan pensel sen och göra själva det sista bländandet. Men nu så ser jag till att den ljusare blåa smiter ihop med den mörkare blåa. Och då är de inte jätteljusa, för jag vill att det ska vara ett väldigt tydligt blått öga liksom. Jag kan göra klart det andra i ett svep sen, men sen går jag in med någon typ av fluffig pensel. Det spelar ingen roll, det viktigaste är att den är helt ren, att det inte är någon typ av produkt. Sen så sveper jag bara längst upp, jag går inte så långt ner nu på det här. Och jag vet att vi är hela vägen typ uppe vid brynet. Men det är för att det sen ska vara väldigt ljust här på locket i planen liksom. Så jag bländar den här då helt enkelt så fint jag kan. Jag har ingen annan produkt på den. Jag lämnar lite här vid mitt bryn, för att jag vill inte dra ner mitt ansikte så här. Men här gör det ingenting om jag går upp lite extra i brynet liksom. Jag har inte heller med flit gjort mina bryn innan, för att jag vill ha chansen att använda brynet om jag ville göra det liksom. Så bländ. När jag känner mig färdig så kommer vi sen att skära ut cut creaset. Men ni ser ju där, när man har lagt på skugga nummer två, fått den här gradienten. Sen ska vi då göra kanten skarp igen liksom. Men jag gör likadant på det andra ögat. Okej, nu tror jag att jag bländat ungefär klart. Jag kommer alltid gå in lite till sen, men jag går vidare nu och skär. Så nu tar jag då lite ny ögonskuggsbas och kommer helt enkelt skära ut delen liksom. Alltså, ja, själva cut creaset liksom, så att det blir en riktigt rak och fin linje. Jag kommer använda det här. Det här är Urban Decay's pensel från någon palett. Och jag har absolut ingen aning om vilken palett, men den är så himla bra. Jag har haft den sedan tidernas begynnelse ungefär. Så jag plattar in lite, och sen så kommer jag helt enkelt skära ut mitt cut crease. Och det kan inte jag göra när jag pratar, så jag gör inte det medan jag pratar helt enkelt. När jag har gjort själva skärandet så torkar jag liksom bort produkten på penseln, så att det inte är någonting kvar. Se till att den är torr. Man kan också ta en ren pensel, men de flesta av mina penslar är smutsiga. Så jag klappar nu liksom den här primern,
så att den inte sticker. Jag kan inte gå in med svampen nu och ta bort överflöd. Så det var viktigt att jag inte tog för mycket produkt liksom. Sen finns det två alternativ nu. Man kan göra det beror lite på vad man vill ha för look. Man vill ha lite mer. Alltså du kan göra den här looken med någonting annat än blått liksom. Då kan du antingen bara ta pudern nu på själva locket. Och typ lägga en eyeliner eller whatever. Men I'm extra, you know this. Så jag tänkte att jag skulle ta den här skimriga, oj, den här skimriga guldiga typ. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara den, men det är en väldigt väldigt ljus guld typ. Och den tänkte jag att jag skulle nu lägga på locket. Och den kommer jag inte packa på jättehårt, utan jag kommer lägga den mer som en sheen. Men det blir ju ändå ganska mycket liksom. Och jag packar som sagt inte på den, utan jag duttdrar lite så att det blir lite mer bländat. Eller om man ska säga så att det inte riktigt blir bara påpackat glitter liksom. Men den här är så fin. Den här är den skuggan i den här paletten som jag har använt mest. Kul att jag älskar färgglada färger. Och sen är det den enda typ neutrala skuggan i hela paletten som jag har använt mest. Jag packar inte på riktigt hela vägen ner för att jag ska lägga en blå eyeliner längst ner. Tänkte jag, eller som en sotad liksom. Del, så jag packar bara på den här lite. Eller jag packar inte då, ni förstår. När jag då har lagt på det här skimret, och det kommer synas ännu tydligare i slutet liksom. Jag kan alltid gå in lite till om det är någonstans där jag är osäker. Så kommer jag börja med samma mörka blåa som jag använde först på den här då, samma pensel, och trycka längst med min franslinje. Och jag sotar den här lite direkt. Jag vill ha den väldigt pigmenterad, men jag gör den inte så skarp. Och det är inte heller så himla noga. Jag kan göra med ving om jag vill. Eller ska jag inte göra det? Jag börjar med att inte göra en vinge. Jag ska se hur jag känner när jag har bländat på skugga nummer två. Så jag bländar helt enkelt in skugga nummer ett. Alltså den blåa då som jag använde först. Och jag duttdrar även här. Då vet jag trycker fast det så att jag får pigmenterad och sen börjar jag dra lite. Så jag behöver inte packa och sen blända, utan jag gör det i samma swoop här nere. När jag har, ska jag ha vinge? Så jag vet inte, sen drar jag bara av lite produkt i min lilla svamp där. Sen tar jag den ljusare blåa och gör precis samma sak. Och sen när jag har lagt på det blåa, det här är ett bra trick, jag använder ju snedskuren, det går också bra med en rak eller så. Sen så istället för att dutta så här så vänder jag på penseln ett halvt varv liksom, så att den blir, och sen så börjar jag bara dra så här. Nu är frågan. Jag tror att jag gör en vinge. Så då gör jag bara själva vingen då. Och de här är så pigmenterade så de är väldigt lätta att göra såna här typer av skuggningar med. Alltså eyeliners och grafiska grejer och sådär. Ja, men det blir bra med en vinge. Trycker på den lite ljusare. Jag kommer skarpa till kanten ute utanför sen med en makeup wipe. När jag har gjort det där, då går jag in med den första penseln som jag använt, den här fluffiga då. Och fluffa kanten. Och det behöver inte alls vara så noga, men det blir nice tror jag. Jag gör båda på, eller allting på båda ögonen, och så får vi se. Allt jag gjorde nu var att ta en sminkwipe så här och gå längs kanten så att kanten blir skarp på eyelinern liksom. Jag kan alltid blända mer om jag tycker det och sådär, men jag tycker att det blev ganska bra. Så jag tänker att jag nu sätter på mig ett par lösögonfransar off cam. Anastasia Beverly Hills har lösögonfransar som de har släppt relativt nyligen, men jag tror inte, jag har inte sett dem. De finns absolut inte i Sverige. Jag tror inte att jag sett dem på några av de europeiska sidorna heller. Så att det är ingenting som jag tycker att vi behöver oroa oss över. Utan jag sätter på mig dem och sen ska vi fortsätta med basen tycker jag. Så jag har fransar på mig. Det här är Daflashes Premium 3D Faux Mink Collection. Och det är i Red Carpet, som är några av mina absoluta favoriter. De gick inte på perfekt, men nu, jag orkar inte det mer, jag är alldeles för trött. Nu ska vi fortsätta med basen. Och Anastasia Beverly Hills har inte direkt en primer. De har en primer oil som jag har ägt och tycker mycket om. Men jag har inte den kvar i min kollektion för att den blev gammal. Och så har jag inte älskat den tillräckligt för att köpa den. Så jag kommer börja med att spraya mitt ansikte med Dewy Set Setting Spray. Och den kommer helt enkelt, luktar som karamell typ. Men den kommer vara lite extra. Den här är liksom, den har lite glycerin och lite sånt som kommer göra min hud lite tacky, och det är lite extra fukt. Så Dewy Set ifrån Anastasia, jättebra. Jag kommer använda den som setting spray också givetvis. Den ger en glow och den fäster makeupen jättefint. Vi kan prata lite om foundationen innan jag applicerar den.
Jag har två stycken olika färger. Jag har, det här är alltså Anastasia Beverly Hills Luminous Foundation, och jag har i 131 och 160C. Och det här är, om ni har följt med mig på kanalen ett tag, så vet ni att det här är min absoluta favoritfoundation typ. Det här och Urban Decay Stay Naked är den foundation som jag använder allra mest och har gjort i flera månader. Jag har testat några andra riktigt bra foundations. Jag har gjort många foundation tester med MAC, med Lumene, med, ja men alltså med massor, men de här är så fruktansvärt bra. Jag älskar verkligen den här. Jag tycker att det är en skitbra. Den har ganska hög täckning, det går att shera ner den lite om man vill. Men den har också en fantastiskt fin lyster, vilket är ganska ovanligt tycker jag i en lystergivande foundation, att den har hög täckning. Så den kommer vi att applicera. Nu har den ramlat ner lite blått, det vill du inte ha. Så det kommer jag att applicera då helt enkelt. Och jag kommer blanda ihop 160C, som är den första färgen jag köpte. Och det visste jag var fel färg, men jag ville testa den när den släpptes ändå, och de andra färgerna var bra. Det här är någonting negativt då. Pumpen måste man pump, alltså man måste dra upp den igen. Och så är det på alla, det är liksom en defekt på den här, så man får pumpa ner och sen får man hjälpa pumpen att komma upp. Nu känns det som att jag tog väldigt mycket där. Jag vet inte, jag höll bara på. Jag blandade ihop den här lite grann på min kind. Flyttade över lite. Ni vet ju det, att jag gillar ju mycket smink. Ni behöver inte ta lika mycket som mig liksom. Jag brukar i alla fall blanda dem där ungefär. Just nu så är det typ 3/5 av den mörkare och 2 av den ljusare. Men det är same same. Går tillbaka till svampen som jag använde förut på ögonskuggsbasen. Det här är ju då makeup store svamp. Jag har som sagt inga penslar ifrån Anastasia, men jag har hört att de, eller jo, jag har en pensel från Anastasia som jag ska använda sen, som är highlighter pensel. Men jag har inga andra penslar, och jag har hört att de är bra, men de är också väldigt dyra. Jag har också förresten, jag ljuger, nummer 12 ögonbrynspensel är ju marknadens bästa ögonbrynspensel, men jag fyller inte direkt i mina ögonbryn längre. Så, eller i alla fall inte just nu. Så därför så används inte den så ofta. Så jag kan i alla fall varmt rekommendera Luminous Foundation från Anastasia. Det är en av deras absolut bästa produkter och en av deras absolut bästa, om inte den bästa, senaste launchen helt klart. Älskar finishen på den här. Anastasia har ingen concealer i sitt sortiment. De har tidigare haft den i en liten pot som jag har använt en hel del. Men den har utgått, det länge sedan den utgått, så det finns inte. Så jag kommer bara slappa på lite concealer. Jag plockade bara fram min Huda Beauty The Overachiever Concealer. Jag har den här i 041. Och sen sätter vi det, givetvis. En annan superfavorit ifrån Anastasia Beverly Hills är deras löspuder. Det här är deras Loose Setting Powder, jag har den i färgen Vanilla. Den finns också i Translucent och 2 mörkare färger. Och jag älskar det här pudret. För det första så är det svin mycket produkt, det är så mycket som 25 gram. Jag älskar förpackningen, jag gillar allting med den. Den är ganska bulky, så det är kanske ingenting som jag reser med, men det är ett helt fantastiskt puder. Jag gillar att pudra med en puff av något slag, just den här är svinsmutsig, men jag använder ett litet hörn här ifrån Tati Beauty, det är deras Blendiful. Se till att det inte är någonting i rynkorna eller i ögonlocket. Oj. Och sen trycker ni fast. Jag bakar inte. Jag tycker att det är en teknik som man inte ska använda på en daglig basis. Jag förstår inte hur någon använder det, förutom typ drag då eller så. Men vem är jag att döma? You do you boo. Men jag gillar det inte i alla fall. Skulle aldrig göra det liksom. Älskar det här pudret, jag tycker att det är ett galet bra puder, det kan jag verkligen säga. Nu kommer jag gå tillbaka till ögonen lite grann, och jag kommer bara lägga det blåa som jag har lagt då på min eyeliner och här uppe under ögat, för att runda av allting, och sen kommer jag lägga mascara på underfransarna givetvis. Och mascara förresten pratade jag inte ens om, men jag använde Anastasia Beverly Hills Lash Brag, och det gör jag även på underfransarna. Den är skitbra, jag fick den i collaben jag gjorde med Johanna, och den är super härlig verkligen. Lyxig, bra, jag gillar verkligen penseln eller själva applikatorn etc. Så att är ni sugna på den och har varit sugna, så tycker jag definitivt att ni ska kika på den, för det är en super fin mascara. So nice. Jag tar den mörkare blåa först på samma pensel och trycker fast i ungefär
yttre halvan. Sedan tar jag lilla blending brushen som jag också använt tidigare. Och då nästa blåa. Slå av. Och hjälper till att blända. Och nu bländer jag då hela vägen under ögat. There we go. I love it. Och så kör vi då mascaran då. Jag kan ju använda den medan ni ser. Jag tycker i alla fall jättemycket om den här. Jag är jätteglad att det här är en produkt som jag antagligen aldrig hade köpt själv. För att jag brukar inte lägga så mycket pengar. Nu la jag precis under ögat. Det går bra nu. Jag brukar inte lägga så mycket pengar på just mascara eftersom jag alltid använder lösögonfransar. Men jag är jätteglad att jag har fått chansen att testa den här. Because it's really good. Jag fick lite svart här. Jag tar bort det sen när det har torkat helt. Nu ska vi gå vidare till ansiktet. Och jag, det är rouge, highlighter och bronzer här nu. Jag gillar inte Anastasia Beverly Hills bronzer. Det kan jag säga här och nu. Inga tveksamheter. Jag tycker inte att den är bra. Punkt slut. Färgerna är inte alls bra. Däremot så gillar jag contourkittet som ni tydligt ser. Mitt i bra slitet. Så jag kommer bara att brontåra lite. Egentligen med mittenfärgen. Och den här varma som jag inte kommer ihåg vad den heter nu bara för det. Slå av. Det här är en färgpensel. Deras stora puderpensel. Och sen kommer jag i alla fall brontåra ansiktet. Alltså contour, bronzer, allt i ett liksom. För att ge mitt ansikte lite färg och definition. Och contour kitet är inte, tycker jag, det bästa Anastasia har. Det är också en av deras äldsta formula. Så om man tittar på det, de har verkligen kommit långt sedan det här med contour. Alltså de var ju bland de första som verkligen körde det här contour kitet liksom. Som körde det här stenhårt på det sättet som vi är vana att se idag. Och de har gjort det jättebra, men de gör så mycket andra bättre produkter. Slå av alltid, de är väldigt väldigt pigmenterade. Sen vet ni det, så här års. Speciellt idag när det blivit sol igen. Det har varit lite regnigt några dagar. Givetvis har jag inte filmat då. Så är det väldigt varmt här inne. Jag ska bara dra av allt värme, allt svett helt enkelt i pannan. Och de här går ju också att byta ut då. Om man bara vill ha en utav färgerna eller så. Jag brukar använda de flesta. Som ni ser så är de flesta rätt använda. Den här är den enda som jag inte använder egentligen på en. På någon typ av daglig basis eller vad man ska säga. Sedan i alla fall så går jag in jättelite med den här ljusaste matta. Här. Jag vet inte vad den heter. Samma pensel, jag bara svept av den. Och sen sätter jag också lite i mitten utav pannan. För att jag vill sätta där, men jag vill också ljusa upp lite. Så jag sätter bara där istället för med det vanliga pudret liksom. Gilla contourkittet, kan verkligen rekommendera det. Men jag tycker att det finns så himla mycket bra på marknaden. Att jag vet inte om jag tycker att den här är värd priset. Hade ni frågat mig för 2 år sedan så hade antagligen frågan varit väldigt annorlunda. Eller svaret varit väldigt annorlunda på den frågan. Men svinbra, finns väldigt mycket bra för en billigare peng. Ytterligare en favorit hos mig är trioserna. Det här är blush trio ifrån Anastasia Beverly Hills. Och svinfina. Det här är min personliga favorit. Kanske borde jag tagit en kallare nu, ser jag nu. Men jag tror att jag fokuserar på den här lite. Den här tonen bara för det. Det är Nectarine då. Det här är alltså Peachy Love heter den här trion. Svinbra. Har använt så himla mycket. Jag har de här, jag har 3 stycken. Jag har den här, Pool Party och... Jag kommer inte ihåg vad den tredje hitta. Eller heter. Och jag har Pool Party och Peachy Love i mitt makeup artist kit. De använder jag extremt, extremt mycket. Jag tar en... tapered blush ifrån Hiccup och så går jag in då med den här som är kallast av de här 3. Jag tror, hade nog inte planerat när jag plockade fram de här grejerna igår så hade jag nog inte tänkt att jag skulle göra blått. Men så vill jag göra det för att matcha håret då som ni inte riktigt ser än då. Så därför, annars hade jag nog använt Pool Party eller så. Men de här är superpigmenterade men de bländar också jättefint. Färgerna är fantastiska, de har en fin matt finish utan att ge mig ett så här matt liksom. I love it. So good. Sedan ska vi då använda stjärnan. Det här är Anastasia Beverly Hills A23 pensel. Det här är den bästa highlighterpenseln som jag äger eftersom jag inte längre använder då Linda Hallberg penseln. Älskar den här, den är så himla bra. Och jag kommer använda den här idag. Det här är That Glow ifrån Anastasia Beverly Hills. Och det här är ett ganska gammalt glow kit som inte säljs längre. Men jag använder till att jag valde just det här är för att jag ville visa vilken som är min favorit. Men det finns 4 stycken. Det är den här och Gleam som är de OG. Som var helt galet hypade när de här släpptes. Och sen så är det
Sugar som släpptes julkollektionen, inte förra året tror jag, utan året innan. Och sedan senaste är då Sandipt. Sandipt går fortfarande att få tag i, kanske Sugar också, jag är lite osäker. Men Bubbly här som finns i That Glow, den är så jävla fin. Det här är min absoluta formulan på de här highlighterna, kolla bara. På de här highlighterna som har fyra highlighter, det är väldigt stor skillnad på de olika highlighterna. Alla är jättefina, jag gillar alla. Förutom The Ultimate Glow Kit, det är jätte glittrigt. Och det är inte så att jag tycker illa om det, men jag gillar inte riktigt så glittriga highlighters. Den brukar jag använda mycket när jag gör kanske lite cosplay eller ska ha mycket highlighter någonstans på kroppen eller så. Men ni ser jag ju bara, kolla. Jag älskar i alla fall det här, jag använder inte de här tillräckligt. Jag har använt dem fruktansvärt mycket, men highlighters är verkligen Anastasias grej alltså. Där är de vinnande tycker jag, på marknaden, ärligt talat. De här fyra och Amrisi highlighten var ju sickning alltså. Hoppas de plockar tillbaka den någon gång. Jag har ingen brow jelly från Anastasia Beverly Hills längre, för den är slut och jag har så himla många så jag inte köpte ny. Så jag tar bara en annan brow gel här, det här är brow gel. Jag kommer bara borsta upp mina hårstrån lite. Orkar inte hålla på så mycket med dem idag. Men bryngelén är jättebra. Dip brow pomaden är ju, har ju varit en av mina absoluta favoritprodukter någonsin. Jag fyller ju som sagt inte i mina bryn så himla mycket längre. Men om ni har hängt med på kanalen vet ni att jag har gått igenom hur många dip brows som helst. Och deras brow palett är fantastisk. Brynprodukterna är ju galet bra. Det är ju bara så. Vad har vi kvar? Vi ska sätta ansiktet igen då med Dewy Set. Det här är en jättelystergivande setting spray. Så vill ni ha glow, mycket sådant, så tycker jag definitivt att det här är en av de bästa. Fantastisk mist. Lite vaniljdoft typ. Det är några som tycker att den luktar lite kokos, det håller inte jag med om för jag gillar inte kokos. Men den luktar lite vanilj, lite så här karamellvaniljet liksom, nice. Läppprodukter har jag typ inte heller några kvar från Anastasia Beverly Hills, för jag har i stort sett slängt allihopa för de har blivit dåliga. Men jag har Dainty Lip Gloss som jag tänker att vi tar för den här videons skull. Och jag kommer bara lägga lite så här. Oh vad ljust det blev. Vet ni vad, jag måste nog ta bort den foundation jag hade på läpparna. Så, vi gör omgång nummer två. Jag hade för mycket foundation på läpparna. Men jag vill köpa i alla fall några nya läppprodukter ifrån Anastasia. Så berätta jättegärna för mig nere i kommentarsfältet vilket ni tycker är det bästa helt enkelt. Vad det är för någonting som jag borde köpa liksom. Det blir väl ganska okej till tror jag. Jag släpper ut mitt hår lite och sen wrappar vi upp den här videon. Och där är jag helt enkelt färdig, så det här är mitt färdiga fulla ansikte med Anastasia Beverly Hills. Som ni hör har jag jättemycket kärlek för det här märket, jag tycker att verkligen att det är hög kvalitet för vad man, alltså det är verkligen så himla bra. Älskar Anastasia. Glöm inte bort att ni jättegärna får lämna era favoritprodukter eller sånt ni har blivit besvikna på för den delen nere i mitt kommentarsfält, så blir jag jätteglad. Tack så mycket för att du är här och tittar på min kanal, och sen så glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!